양이. Och introducerad adel, ättenadlad 1707 i Sverige, men ej introducerad. Ätten är inflyttad från Skottland där den är adlig. Till samma skotska släkt härstammar även ätten Lejonanker och troligen även ätten Cederspärre. Släktutredningen är under bearbetning och är ej komplett. Brev från konungen Per Olus. Punkt för den skull och då han således genom 32 års mödosamma tjänster med tappert och redligt förhållande har visat en berömmelig giver för vår och fäderns landets tjänst. Med hänsyn till allt detta hans värdighet vi velat förbättra i och med detta brev skänka och ge honom, överste löjtnanten Claes Jang. Dess hustru, äkta barn och livsarvingar, både födda och ofödda såväl man som kvinnkön adeligt stånd och privilegier, så och efterföljande vapen och sköld i märke, mänbligen efterlåta honom och de jämväl till en åtskillnad ifrån andra adeliga familjer i vårt rike ved dess förra namn Yang, samma vap. Till yttermera visso. Den 5 oktober 1707. Gufrit och tio vårt huvudkvarters lucka och tio högpålen den femte dagen nu tio oss Tobis månad år efter Kristi börde 1700 då på det sjunde, undertecknat av Carolus och C. Piper. Källa, biografiskt lexikon över namnkunnige men volym 23, sida 20. Ätten Yangs vapensköld i Sverige. Skölden fördelad på sex spetsigt uppåtgående streck i fält. Den första, tredje, femte och sjunde är svarta. De övriga tre är av silver, en svart kula i vart och en av de senare fälten. Ovanpå skölden står en öppen tornerhjälm, däröver en guldring med en diamant och inuti ringen står en åttakantig gul stjärna. Kransen av lövverket är av guld, blått och svart alldeles precis som detta vapen här hos oss står avmålat. Claes Jang kom till Sverige från Skottland. Deltog i 30-åriga kriget. Löjtnant vid Västmanlands regiment år 1652, regimentskvartersmästare år 1655 till 1657. Gift med denan. Barn. Claes Jang, död i Moskva år 1710. Hage hos kung Karl den 11 år 1672, fänrik vid Västgötadals regiment 1676, löjtnant där 1677, löjtnant vid Södermanlands regiment 1680, kapten där 1688, major där 1703, överstelöjtnant vid Kronobergs regiment 13 december 1705, deltog i slaget vid Poltava och blev tillfångatagen vid Perevolution. Adlad 5 oktober 1707 men han aldrig blev introducerad. Han uppförde på 1690-talet karaktärsbyggnaden på Torsberga gård i Stenkvista socken. Det gift 1684 med Karin Oljekvist i hennes andra gifte, född 23 juni 1643 i Stockholm, död 1713 i mars. Hennes första gifte med Johan Lille av Gregor Mattsson. Barn, Anna Beata Jang född cirka 168 x, död 6 februari 1729 i Länna socken och gift med Anders Nilsson Virel, död 8 september 1757.
Nora Yang född cirka 1708, död 10 oktober 1752 på Kvarnberga, Åker, de 43 år gammal av hetsesjuka. Gift 20 juli 1748 med kronobefallningsman Per Thor West född 23 februari 1702, död 4 mars 1766 på Kvarnberga, Åker, D. Hans första gift 8 juni 1731 med Sara Nörn. Hans tredje gifte med Anna-Greta Fors. Några dagar tidigare, den 6 oktober, hade en annan son dött av hetsesjuka 3 år och 7 månader gammal. Åker född bok Sekolon 3 1751 sida 131, dopvittnen var välboende herr Carl Gustav Iserhjelm, glasmästar ålderman herr Johan Burskärd, etudianten herr Per Gottlieb Thor West. Mademoiselle Anna Regina Hacker, fru Johanna Stina Kruskopf i Jädersoken, Mademoiselle Eleonora Katarina Turing. Källa, Åker i kolon 2 sida 16. Av okänd härledning. James Young, död 2 november 1829 i Torslanda socken, Göteborgs län. Född i England cirka 1745, ägde vid sin död salteriet Krossholmen. Testamentet fanns daterat från 23 december 1818 med dottern fru Margareta Mivolle som förmånstagare. Källa, Västra och Östra Hisings HR finikolon 7 sida 21. Magdalena Young, född 1689. Gift med rådmannen i Nora, T. Lars Almström född 1692. Dotter Sara Kristina Örn bodde hos dem. Källa, Nora Berga i kolon 6a sida 158. Wilhelm Young, död 13 februari 1809 i Göteborgs domkyrkoförsamling, och Kopverdig kapten. Gift. Thomas Jong, kyrkoherde i Fridlöstads pastorat i Lunds stift. Gift 11 juni 1718 med kyrkoherdedottern Elsa Katarina Collin. Emil Young, gift med Sofia Didron. De hade en dotter Marta Elisabeth Young död 1710, gift 1680 med ryttmästare Nackhoff. Christiana Young, född 1813. Död 1866. Gift 5 augusti 1862 med kammarherre Adam Christian Raab. Susanna Young. Gift med Earl Richard Fitzpatrick. Melker Schön, direktör för ett glasbruk i Stockholm på 1600-talet. Hans dotter Anna Schön gift med Hercules Betun som var född i Fife, Skottland. Ingrid Schön, född senare delen av 1600-talet. Gift med kaptenen vid Ingermanländska och Dragonregementet Sven Schalien. Källor, Krigsarkivet, militära rullor och biografier. Kyrkoarkiv. Elgens stjärna, den introducerade adelns svenska ättartavlor. Ärla kommun, Stenkvistens socken i Sörmland. Sida 252. Kategorier, ointroducerade adliga ättersläkter, artiklar av Ann-Sofie Sterner.